över 7. Vi snappar det. Det är tidig morgon 27 augusti 1890. På den skånska sydkusten landstiger en skara män och kvinnor. I förgrunden finns en man vid namn Idioten. Han vet ännu inte om att deras beträdande på svensk mark så kommer att innebära en revolution för den massmediala utvecklingen. Han kommer heller aldrig att få veta det, för det sker drygt 100 år senare, den 15 september 1990. Välkomna tillbaka till kanal 55. Nu blir det kanal 55 och nyheter. President Bush förnekar idag alla mejlingsförsök från herrn Hussein. Sångerskan Barbro Svensson har ytterligare gått ner ett kilo och hon är uppåt av att vara nere. Min tjej har lämnat mig. Hey, if you happen to see the most beautiful girl in the world, and if you did, was she crying? Hey, if you happen to see the most beautiful girl that walked out on me, tell her I'm sorry. Tell her I need my baby. Won't you tell her that I love her? Du kan väl ringa? Hallå? Hej, ja. Ja, hej Per. Roligt att du ringer. Det var ett tag sedan. Hallå? Vem var det? Och nu över till mattipset. Idag ska vi göra rått färs. Man flår och rensar djuret, men det har jag redan förberett. Den här lägger man i en mixer. Man tillägger 2 ägg. 1 lök. Salt och peppar. Och så kör vi igång. Och färsen är färdig. Formas till biff eller bulle. Jag föredrar bulle. Varsågod. För en sund ekonomi i naturens skafferi, mathörna med kanal 55. Nästa vecka ska vi göra fisk. Då blir det silverfisk i gratäng. Medicin. Enligt vad kanal 55 erfar går allt för många svenskar på huvudvärkstabletter. Vi har därför bjudit hit vår medicinska expert Magnus Syl. Magnus, är detta ett svårt problem? Ja, det tycker jag nog. Framförallt är det ett jävla knastrande. I naturen med kanal 55. Imorgon är det söndag. Finns något bättre sätt? Att försöka inte stänga av här. Nej. Där ja. Finns ett bättre sätt att bota en baksmälla än att ge sig ut i skog och mark? Kanal 55 är där.
Välkomna till Löven och Barrens värld. I kanal 5-5s svampplockarguide har vi idag kommit till en svamp som kanske blivit lite bortglömd bland svampplockare. Nå, hur känner man då igen denna svamp? Ja, framförallt genom dess fyrkantiga form och att den saknar fötter. Nämligen tvättsvampen. Var hittar man då tvättsvampen? Ja, här till exempel hittar jag en hel familj. Ätes med fördel naturellt. Nej, vad gör du här? Ja, men du ska ju vara och titta på kanal 5-5. Gå hem med dig och titta på kanal 5-5. Här försöker man göra intressanta och spännande naturprogram. Så det är ingen som tittar. Varför är vi så rädda för att smeka varandra där vi vill bli smekta? Varför är vi så rädda för grovhångel och onani? Kanal 5-5 bryter tabugränserna. Kanal 5-5 tar på det som ingen vågar ta på. Vår sexualitet. Säg oss ikväll i kortslaget. Vi är strax tillbaka. Philadelphiaost, gjord på grädde för smakens skull, men ändå magrare än både smör och margarin. Bredbar direkt från kylen. Prova Philadelphia till bröd, kex, frukt eller grönsaker och upptäck den milda smaken som låter alla andra goda smaker komma till sin rätt. Philadelphia lockar fram det goda. Ett nytt BP är på väg. Just nu bygger vi om våra 20 000 servicestationer runt om i världen för att göra dem precis lika bra som de produkter vi säljer. Vi tror att du kommer att uppskatta förändringarna förr eller senare. BP on the move. Vi har byggt Philips nya Matchline TV runt vårt senaste tekniska genombrott. Ett nytt bildrör i svart. För färgernas skull. Vårt nya bildrör ökar kontrast och färgbriljansen med 50%. Philips Matchline, TV med oslagbar bild. Vi ska bege oss ut i rymden i en mycket avlägsen framtid. 169 personer befinner sig ombord på jättefarkosten Red Dwarf. De är på väg till Saturnus månar för att utföra sitt uppdrag. Men någonting går snett redan från början. Det första avsnittet heter faktiskt Slutet. Det är dags för den engelska science fiction-komedin Borta i rymden. Motorn i nya 960 är Volvos mest avancerade konstruktion någonsin. Över 200 hästkrafter av miljövänlig teknik för att möta framtidens krav. Kopplad till en unik datorstyrd automatväxellåda som gör körningen säkrare och bekvämare. Byggd för en ny tid. Ändå har den allt du väntar dig av en Volvo. Mycket kan vi ändra på, men aldrig vår filosofi. Ring, klocka, ring, ring in det nya och ring ut det gamla. NMT har
har vi lagt grunden till framtidens kommunikation. In the times that made us such good friends, the kind that lasts forever, you are loving, sharing, feeling kind of friend.
Do-do-do-do-do. Good night, sweetheart. Well, it's time to go. Do-do-do-do-do. Good night, sweetheart. Well, it's time to go. Do-do-do-do. I hate to leave you, but I really must say so. Good night, sweetheart. Good night. No dice, son, you gotta work late. Sometimes I wonder what I'm gonna do, but there ain't no cue for the summertime blues. Well, my mama, papa told me, son, you gotta make some money. If you wanna use the car, go ride it next Sunday. Use your car cause you need to work late. Sometimes I wonder what am I gonna do, but there ain't no cure for the summertime blues. Jerry, för du dagbok? Nej, inte mycket. Vet du vad du gjorde för 26 år, 9 månader och 19 dagar sedan? Nej, vet du. Då vet jag vad du gjorde. För då stod du precis där den kvällen och gjorde det här. Festival. Amerikas twistkung Joe A.D. Englands popgäng The Beatles. Och Europas twistkung Jerry Williams. Kommer du ihåg något? Ja, fast jag tror att det är Sven Lindholm. Jag tror det var han som hittade på det där med Europas twistkung. Ja, men det håller ju idag. Hur står det till med de andra egentligen? Ja, jag snackar med ett par av dem efteråt sådär. Ja, Beatlarna, de har ju spräckt upp. Fast jag har snackat med
med Joey D. Jag snackade med, inte med Beatles i och för sig, men så jag snackade med McCartney några gånger och Ringo också. Var de schyssta, Beatles? Ja, de flesta, inte alla. Men hur var det egentligen, Jerry? Du gillar aldrig de här långhåriga, va? Jo, jag tyckte det var ett bra band sådär, fast jag gick väl inte i mål i 190 på dem direkt. Så. Du är på väg till jobbet nu, har vi hört. Ja, snart. Men vi ska få höra en låt till, va? En låt till. Ja, okej. Okay. Och gör en ihop med Poppers här. Boppers. Bra, ja. Tack ska du ha. Who's gonna take it to the dance tonight? Who's gonna be the one to hold you tight? Who's gonna walk by your side? Who's gonna stand there with a pride? You are the one to every guy I know. You are the only girl to steal the show. When you decide on your own, who's gonna follow you home? Who's gonna follow you home? I'm waiting for a chance to reach you. It's not every tune we're alone. I can't I explain what I've been through. I don't turn my heart into stone. I wanna follow you home. If you would only turn around and see, if you would only say with a hands for me. But you decide on your own. Yep, yep. Who's gonna follow you home? Oh, oh. Who's gonna follow you home? Oh, my, oh, my, oh. Am I a fool to believe it? Oh, my, oh, my, if only we two were alone. The hands tonight. Who's gonna, who's gonna be the one to hold gonna, you tight? Who's gonna walk by your side? Yeah. Who's gonna stand there with a pride? Hey. Who's gonna follow you? Who's gonna take you to the dance tonight? Who's I gonna, gotta hold you tight. Who's gonna be the one to hold you tight? Yeah, I said with all my might. Who's gonna walk by your side? Yeah. Who's gonna stand there? Gonna follow you home.
Där stack Jerry Williams till jobbet. Vet du att det föds flera hundra barn om dagen i Sverige? Ja, det vet, det vet jag. Du. Ja, jag har flera stycken av dem själv. Så det är inte bara lilla Emma eller Anna i Göteborg? Nej, det kan ju också vara Nils eller Truls i Skåne. Eller kanske heter han Jerry? Ja. Vad säger Carl Magnell, vår kontakt i Malmö om saken? Jag befinner mig just nu på Allmänna sjukhuset i Malmö, förlossningsavdelningen. Jag pratade just med personalen här som sa att det har varit ett hektiskt dygn. Fyra pojkar och fyra flickor har fötts den här dagen, 15 september. Samma dag som TV4 alltså. Och här inne så har jag en lycklig mamma och en lycklig pappa med deras alldeles nyfödda barn, eller alldeles, det var några timmar sedan. Och jag ska överräcka blommor till mamman som heter Luba Söderman. Och pappa Göran, ja, Söderman. Hur känns det nu då? Ja, det känns skönt. Ja. Barnet här, har ni bestämt namn? Är det en pojke eller en flicka? Det är en flicka. Flicka. Och 3 kilo 580 gram, 52 centimeter. Ja, det var alla datapengar. Har ni funderat ut något namn? Ja, inte riktigt, men så länge Caroline till exempel. Caroline, ja, men det är väl ett jättefint fint namn. Då ska jag också överräcka en present från TV4 till Caroline. Nu är hon väl lite väl liten för att handskas med den här. Det är en parabolantenn som man kan ta ner i TV4-sändningar med. Jag tycker att pappa ska ta hand om den. Va? Ja, hur känns det? Ja, det känns skönt. Det var jobbigt faktiskt. Men nu är det över. Var det här din första förlossning? Ja, det var mitt första barn, ja. Och så det tog lite tid. Så det tog lite mer tid än jag beräknat. Ja. Var pappa med? Jo, pappa var med hela tiden, ja. Och han stödde, det var mycket stöd för min del. Ja. Nu är Caroline så liten så att hon säger inte speciellt mycket. Men vad tror du, Luba? När Caroline och TV4 är 10 år, hur kommer världen att se ut då? Ja, det är svårt att säga, men jag hoppas att det blir fred i världen och det blir bra miljö. Det är jag önskar till min Caroline. Och med det än en gång, grattis och lycka till. Och därmed säger jag tack för mig, Carl Magnell, TV4 Malmö. Philadelphiaost, gjord på grädde för smakens skull, men ändå magrare än både smör och margarin. Bredbar direkt från kylen. Prova Philadelphia till bröd, kex, frukt eller grönsaker och upptäck den milda smaken som låter alla andra goda smaker komma till sin rätt. Philadelphia lockar fram det goda. Det blir 98 kronor. Åh! Ingen fara. Med stöldskyddsföreningens nyckelbricka får du alltid era nycklar tillbaka från polisen. Vill du också få tillbaka dina borttappade nycklar? It was boredom at first sight. You could hardly call him right. He is no one's Mr. Right. So what do I see in him? Cedric was a result of an early test tube experiment. Before they realised, they ought to wash the test tubes out first. I say, is that a pound coin on the floor? Half a mild and a bit of lemon, please, Harold. Come on. I don't do it very well. Well, just dance then. We're moving on. This place is a bit noisy.
David knows somewhere a little more sophisticated, you know. Yeah, it's not too far from here. So you'll be okay then? Oh, fantastic. I can't think of a better way of spending an evening than being stuck here on my own, being ignored by everybody. I'm like a condom machine at a Cliff Richard concert. Well, I must get back. Only Brenda doesn't like me to go off on my own in case I get lost. Well, you can do if she doesn't. Hi, Brenda. This is Susan, Susan Roberts. Is it? Susan, this is... Hello, Brenda. So what's been keeping you besides it? Well, I was getting served and the lager ran out, so... So what's that? Well, this. Oh, this is lager. No, it ran in again. I mean... We caught it. Well, somebody will in a minute. No, you see, I asked him for one and it was all frothy. I've been sitting there like a preserved moose for the past 20 minutes. I've only been here for... Nobody asked you. I think I better go, Mum. Don't worry, sweetheart. I have a boyfriend of my own. Is that so, sweetheart? And have you had many boyfriends? Besides your own, Alice? I bet that big bunny's been round more fellas than your tape measure. Listen, Stoneway, I don't give a monkey's what you do. This has been the most disastrous evening since the last time I went out with you. And stop grinning. Hon heter Emma Ray egentligen, men hon heter Brenda i den här serien som ni alltså kommer att se inom kort här på TV4. Och är med på det här partiet också, mycket lämnat. Hello, Emma Ray. Hello. You are so short. How come? That's very nice, isn't it? The first thing you say to me is you're so short. How come? You're not at all yourself, actually, are you? No, that's true. But you are also kind of rude and bland lady in this series. Confess. Bland? Blunt. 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 In the series, but not really. I'm a really nice, sweet little girl. This girl, Brenda, she always seems to win the game. She's a real hero, isn't she? Heroine, I suppose, yeah. Heroine. I wouldn't like to say that in television. What has happened in England? Is she a big star? Does people, do people admire this character? I think they admire her because the boy she's with, Malcolm, is so wimpy and so boring that he needs slagging off. He deserves everything he gets, so everyone likes her, yeah. Den här tjejen kommer alltså att där att se i Brenda. Den heter Watching på engelska och den har gått till ITV och hon har inne på femte säsongen Emma Ray alltså, som spelar sig. What has happened to your hair? Hon har inte så mycket hår tidigare. Well, I've done a different series in England and I had to have it all chopped off, so now I'm on series 5 now. This is only series 1 that you're receiving, and now in series 5 I have to wear a wig. Are you sure that you are the same person as I watched right now? I'm not 100% sure, no. I can understand your English now, but when you're talking in Brenda, it's kind of difficult to find it out. It's a very strong accent, Liverpool, and also they talk so fast it's very difficult to understand, even for people in England, never mind anywhere else. Is it easy to be funny in English? Because in Sweden it's very hard to get people to laugh to our own humour. I don't know, I suppose it's the same. I think people laugh at other people's hardships, and there's a lot of hardship going on in England at the moment, especially in Liverpool. Nice meeting you, Emma. Thanks very much. This is Anna I Brenda I TV4. Thanks very much. Thank you. Visst är katter underbara. Var och en har sin egen starka personlighet. Och visst är det fint att Viskas finns, så att varje katt kan få välja det bästa den vet. Saftiga, köttiga läckerbitar tillagade av de finaste råvaror i massor av olika varianter. Och katter älskar variation. Bara det står Viskas på burken. Shave.
improved shaving performance. Laser engraved heads, longer slots, lift and cut. For the best Philly shave ever. Convenient 30-minute recharge and personal minutes left indicator. The new Philly Shave, the pursuit of excellence. Det är vi som är the Blues Mothers. Och vi tänkte få unna er en stund av våra fräcka låtar och ett annat smått och gott som också är fräckt på oss. Speciellt stuga tänker vi vara ikväll. Just den här stuga dagen i den här stuga kanalen. Okej, Lisa! Fortsätta.
Vi tänkte fortsätta nu, ja. Är det okej att vi fortsätter? Ja! Vi ser inte där ute. Nu! Okej. Jag vill njuta mycket mer av er. Så ös på. Men du tar lite lugnt, va? Okej. Good luck. Say that behind every great man
Tack så mycket. Vi har så småningom en liten överraskning att bjuda på, men den som väntar på något gott väntar aldrig för länge, eller hur? Jag tänkte bjuda in en fjärde Blues Mother så småningom, men först ska vi be att få göra en låt som Stevie Wonder har skrivit, som heter Free på engelska. Marie Bergman har skrivit svensk text. Yeah.
framför er, tre bluesmorsor. Det finns en fjärde också. Inte allra minst. Och snart, snart ska ni få möta henne. Okej. Okay. Är ni beredda, tjejer? Okej, okay, okay. Visst. Ja, sluta nu. Så. Hit the road, Jack. And don't you come back. No. Försökte att bola med två. Inte diggar man snubbar som behandlar en så. Det är ju världsrekord. Men nu så måste man vara hård. Okej, stick iväg Jack. Kom aldrig hit igen. Någon mer. Stick iväg Jack. Kom aldrig hit igen. Ska vi sjunga en liten kalypso som är synnerligen lämplig i dessa dagar, nämligen svartvit kalypso. Jag såg en spalt i ett negermagasin om någonting som gör en neger fin.
Jag såg en spalt i ett negermagasin om någonting som gör en neger fin. Annonser för en särskild kräm på varje sida. Kräman gör kind och panna vita. Man blir glad och lätt i sinnet, fin och vit i skinnet. Men i vita blaskor som jag ser varenda dag finns annonser av ett annat slag. Man kan tro att de vita har velat skoja, men de vill bli svarta med sololja. Människor springer hit och dit, och jag undrar vart. För hon som är svart, hon önskar bli vit, och en vit kärring önskar bli svart. Jag bläddrar i, såg annonser med garanti. Negrernas tidning jag bläddrar i, såg annonser med garanti. Som gör ett lockigt hår rakt och gör en till folk med glass och smak. Så varför se ut som ett krulligt hår? Här får du ett vackert spikrakt hår. Men se till alla salonger, går vita kvinnor 50-11 gånger. De sitter där mest hela dagen för att göra rakt hår, lockigt som fan. Människor springer hit och dit, och jag undrar vart. För han som är svart, han önskar bli vit, och en vit gubbe önskar bli svart. Flicka i Afrika, hon sa till mig, missis du vara magerlagd tjej. Flickan i Afrika, hon sa till mig, missis du vara magerlagd tjej. Jag ser på mig för jag var mager förr, nu fastnar jag i min egen dörr. Nu hoppas jag ni vet det, svarta män älskar er om ni är fet. Men längre norrut brukar kvinnor all sin kraft på att äta sallad och morotssaft. Ja, de lever på blommor och blader. Undra på att folk får spader. Yes! Människor springer hit och dit, och jag undrar vart. För hon som är svart, hon önskar bli vit, och en vit gubbe önskar bli svart. Svarta har överflöd på pigment, de vita har för lite sortiment. Köp inte krämor hos alla dagar, ni som vill ändra färg på era magar. Det enda helt kloka är att handla gift i min neger och älska varandra. Och han ger dig lite granna svart utav sitt, du ger honom lite granna vitt. Människor springer. Välkommen tillbaka till TV4-huset. Jag har suttit och tittat på Blues Mothers och Monica Zetterlund och fascinerats över vilka härliga tjejer det här är och vilka fantastiska röster de har. En idé på den här kanalen är ju att det ska finnas olika program för olika smakriktningar. Och den här mångfalden tycker jag speglas ikväll. Vi har ju fått sett artister, allt ifrån Jerry Williams till Frälsningsarmén tidigare under dagen. Men klockan börjar närma sig 10 och det betyder att det strax är dags för nyheter här på TV4. Engelsk deckare ikväll. Blake och Bromley. Reveling in pleasure, that'll be me. Kvart över 10. Kampen om 80-talets lönepengar, de tog allt när andra fick inget. Här är mannen som smet från dopingpolisen och fick samma straff som Ben Johnson.
Och här byggs Sveriges dyraste trerummare. 9 000 kronor i månaden. Nyheterna om en stund. Orolig mage. Pröva Dofilus. Nu ska vi sticka hål på en fördom att griskött skulle vara fet mat när skinka till och med är magrare än keso. Skinka med bortskuren fettkant, cirka 2% fett. Jag tycker de här nya rikskupongerna är mycket vackrare än de gamla, om jag får säga det själv. Många tror att griskött är fet mat, när en fläskkotlett i själva verket är magrare än keso. Fläskkotlett med bortskuren fettkant, cirka 2% fett. I vår iver efter att kartlägga det norska folks läsevanor har vi tagit turen ner till Rådhusplatsen. Här ska vi nappa tak i en farande fan. Kan du svara på vilken söndagsavis som är den största i Norge? Jag har inte peilinge. Nej, stackare, det är ju inte rart han inte vet det. Det är så färskt detta att det har ju inte stått i söndagsväg ännu. Nyheterna med Bengt Magnusson. För första gången ser du nyheterna klockan 10. Den här rapporten har legat hos LO i 2 veckor. Vi vill gärna lyfta fram den, för den visar löneskillnader som vi aldrig tidigare sett i Sverige. Den visar sanslösa lyft för de redan välavlönade och inga lyft alls för vanligt folk. Läsningen av LOs rapport måste vara rena chocken för de som tror på en svensk fördelningspolitik. Lönespridningen har aldrig varit större i det här landet och höginkomsttagare har gynnats oerhört jämfört med breda grupper. Under 80-talet var det helt enkelt så att ju högre lön du hade, desto större lyft fick du. Så här höjdes svenska löner mellan 1980 och 88. Alla heltidsarbetande fick i snitt 4% i lönelyft och inflationen är borträknad. För de 100 000 största inkomsterna blev ökningen 28%. De 20 000 största inkomsterna steg 56%. Och slutligen de 5 000 högsta inkomsterna, miljoninkomsttagarna, dubblade nära nog sina löner. En viktig förklaring till lönespridningen är förstås stora reavinster på aktier och fastigheter. Och även efter 88 har höginkomsttagarnas försprång ökat. Den goda konjunkturen har gynnat främst cheferna. Liksom skattesystemet. Staten förlorade tiotals miljarder bara på ränteavdragen under 80-talet. 80-talet var ju faktiskt årtiondet då Socialdemokraterna släppte fram marknadskraften. Och vid sidan om energin blir säkert den ekonomiska politiken och det luddiga begreppet rättvisa det besvärligaste för partistyrelsen att hantera på kongressen. Partiet har gått åt höger, säger gräsrötterna. Och förmodligen har de rätt. Våldsamma löneskillnader, klyftor som växer. Orättvist eller inte, ingen verkar särskilt överraskad. Nu får jag berätta en sak för dig. Jaha. Om jag säger till dig att de högsta inkomsterna i landet fördubblades under 80-talet och snittinkomsten ökade egentligen ingenting alls, blir du förvånad då? Förvånad, jag vet inte. Nej, det kan man nog inte säga att jag... Vi såg det som absolut nödvändigt för att klara sysselsättningen att öka vinsterna. När vinsterna ökade så steg aktiekurserna och då ökade förmögenheterna. Och det blev alltså en väldig press mot ökade skillnader som vi inte fullt ut klarade att parera. Vi erkänner det, men vi kommer igen på den punkten. Det var en ren nödvändighet, menar du? Ja, det var nog nästan oundvikligt när vi skulle ta Sverige ur de stora obalanser som vi hade med budgetunderskott och med sjunkande industriinvesteringar och andra problem. Den här rapporten diskuterades inte när partiordföranden Ingvar Carlsson idag öppnade den 31:a socialdemokratiska partikongress. En kongress som är djupt splittrad i många viktiga frågor. Många vill påverka den socialdemokratiska politiken
både utanför och inne i Folkets hus. Åsikterna är många på båda ställena. Ingvar Carlsson måste ena de som finns där inne. De 350 ombuden, till exempel om energin. Det är en kompromiss om att kärnkraften ska avvecklas. Jag är inte beredd att bryta kontraktet med svenska folket. Däremot är jag beredd att diskutera hur avvecklingen ska gå till. Jag vill att denna kongress ger oss mandat att lotsa landet fram till en trovärdig omställning av vårt energisystem. Och så måste han få ihop sina ombud kring Europapolitiken. I detta nya Europa kan EG:s utrikespolitiska och säkerhetspolitiska samarbete få en sådan inriktning och utformning att det bland annat inte kommer att omfatta en gemensam försvarspolitik. I ett Europa där blockgränserna försvunnit skulle därmed de traditionella hindren för att förena ett svenskt medlemskap i EG och den svenska neutralitetspolitiken falla bort. Och så måste han få ombuden att bättre ställa upp för den redan beslutade skattereformen. Vi visar att vi förmår åstadkomma resultat och vi visar att vi orkade driva en fråga i kraftigt motlut. Och skattereformen, den var en rejäl uppförsback. Ja, Jan, är Socialdemokraternas kongresser egentligen lika viktiga nu som de var när partiet var stort? Svar nej för att svara kort. Den här socialdemokratiska partikongressen är mest, skulle jag vilja säga, ett internt peppmöte för att sluta leden och höja opinionssiffrorna. Jag tror att det mest är socialdemokratin själv och faktiskt vissa delar av massmedia som fortfarande tror att det här partiet är den helt dominerande kraften i svensk politik idag. Du lyssnade på partiordföranden, statsministern, när han talade. Blev du peppad? Svar nej igen. Jag tror att jag ända sedan 1988 har hört detta Ingvar Carlsson-tal upprepas på en lång rad platser i landet. Det vill säga ända sedan valrörelsen. Och det är klassisk socialdemokratisk politik. Inget eller nästan inget alls om 90-talets politik. Trots att kongressen har slagordet 90-talets kongress. Den partiledning som sitter fast i startgroparna skulle man kunna säga. Det är 12 månader kvar till valet. Fick du några besked om hur valrörelsen kommer att läggas upp? Ja, där kom väl ett av de få konkreta beskeden. Valrörelsen är igång. Jag räknade till nästan 15 Ingvar Carlsson-angrepp på Moderaterna. Carl Bildt var i Göteborg idag och svarade med motangrepp. Valets båda huvudmotståndare har utnämnt sig själva. Och egentligen så har de bara en sak gemensamt. Det kommer att bli en tuff valrörelse. Tuffare än på mycket, mycket länge. Okay. Är du närsynt? Var fjärde svensk är det, men nu kan du snart kasta glasögonen. För närsynthet, det botar man med ögongympa. O. Nej. G. G. Q. Nej. I. I. Ja. Sista bokstaven då. Är det en till? Okay. Nej, vi befinner oss inte hos optiken eller på någon ögonklinik, utan på psykologiska institutionen vid Uppsala universitet. Alltså ett ställe där man normalt inte ägnar sig så mycket åt kroppens som åt själens problem. Att jag ser så här dåligt, har det någonting med min själ att göra? Det kan du. Själen kan ha med seendet att göra. Så placeras jag i en märklig apparat. Nu ska jag lära mig se bättre med viljan. Nu åker alltså 40 ljusstrålar i sekunden genom din pupill och tillbaks in i det här mätinstrumentet. Och varje sån där stråle omvandlas då till en ton. Och det jag vill att du ska göra är att påverka den här tonen och få den att låta högre. Jag tittar på en suddig gul fläck. Jag begriper inte vad jag ska göra för att påverka tonen, men plötsligt börjar det hända något. Ja, det är bra. Häng på där. På ett instrument kan Hans Richter se hur min synskärpa för ett ögonblick blir betydligt bättre. Ja, jättebra. Du hör själv. Du hör själv hur bra det går. Och faktiskt, nu kan jag ana att mitt i den gula fläcken så finns det en bokstav. Ett bakvänt E. Så nu har du reducerat styrkan på din ögonlins med flera dioptrier. Men hur skulle jag kunna veta att detta inte bara var någonting som apparaten gjorde? Jag bara får testa igen på bokstavstavlan.
Det är märkligt att se som man kan... Så man kan justera skärpan lite grann. Jag har lärt dig en ny kontroll, ett nytt sätt att påverka fokuseringsmuskeln. Med viljans hjälp. Så nu påverkar du med själen, ditt seende. 84 personer har tränats på psykologiska institutionen här i Uppsala. Alla fick betydligt bättre syn. Var fjärde kunde efteråt helt slänga sina glasögon. Världens mest kända dopingfall är Ben Johnson, sprinterkungen från Kanada som blev fråntagen sin guldmedalj och sina världsrekord. Han blev avstängd i 2 år från all idrott. Men Peter Hermodsson har du aldrig hört talas om, trots att han fick exakt samma straff som Ben Johnson. Peter Hermodsson är datorförsäljare. En gång var han också en hygglig korpsspelare i fotboll, men nu för tiden oroar han sig mest över att tjänstemannafläsket breder ut sig. Så idrottens dom mot honom kom som en rejäl chock. 2 års avstängning för dopingbrott. Och så här gick det till. Peter besökte ett gym hemma i Landskrona. Det var första gången på flera månader han hade tid att träna, och också den här gången hade han bråttom. Senare på kvällen skulle han nämligen äta middag med sin chef. I slutet av träningspasset dök upp ett gäng dopingkontrollanter som frågade Peter om han hade lust att lämna ett urinprov. Det hade Peter förutsatt att det gick snabbt. Men det gjorde det inte. Klockan gick och Peter blev otålig och kontrollanterna blev irriterade. Och plötsligt var testet inte längre frivilligt och orden blev hårda. Mycket, mycket hårda. Och då blev jag förbannad. Och vi startade en dispyt där uppe. Så mynnar ut i att jag går därifrån. Helt förbannad. Och han skriker efter mig. Att jag kommer stänga av dig från all idrott. Det kan du omöjligt göra, så gick jag tillbaka. Så smäller jag igen dörren och går. Han säger till mig att det är din skyldighet som medlem i föreningen att ställa upp på sådana här dopingtester. Och då säger jag till Erik att under de 4 åren jag har varit medlem där nere, jag har inte tränat mycket, men så jag har aldrig blivit informerad eller sett några som helst lappar på vilka skyldigheter och vilka rättigheter jag har. Och jag kan gärna komma ner och lämna dopingtest senare ikväll. Och då säger han till mig att det är för sent redan. Jag är alltså avstängd från golf. Jag är vanlig amatörgolfare som är 18 i handikapp. Korpfotboll, korpinnebandy. Ingenting. Det är för jävligt. Om de hade betett sig som vuxna människor och lite mer belevat, då hade inte jag varit avstängd idag. Vad säger dopingpolisen om det här? Ja, de säger tough shit, Peter Hermodsson. Ja, men de har också noterat bilringarna. Men i deras ögon så har han ju smitit, och smitning är ett allvarligt brott. Mm. Men vad har dopingpoliser med en vanlig motionär att göra? Ja, så idrottsrörelsen anser ju att stickprovskontroll är en god metod för att bekämpa dopingproblemet. Så därför kan även du, Bengan, om du går och motionerar på en lokal, hamna i Peters situation. Tester, och vill du inte vara med så blir du avstängd i 2 år. Mm. Så är det. Men varför kunde han inte få lämna urinprov senare på kvällen? Ja, det begriper inte jag heller. Det finns nämligen bara en metod att skyla över att man är dopad. Och det är att man har sparat gammal urin sedan tiden innan man dopar sig. Plastpåse, hink eller någonting, frysbox, och så fastnar man i dopingtest, så går man hem. Man tinar upp det här i mikrougn eller någonting, och man, via rör och tratt eller så häller man tillbaks det i själva apparaten, kniper igen, traskar till testet och släpper ut sig. Och det är det man har varit rädd för i Peters fall. Okej, det låter som om det knappt skulle vara värt allt det arbetet. Om du skulle betala 9000 kronor i hyra för en lägenhet, vad är det du ser framför dig då? En etagevåning, marmor i badrummet, alla sorters maskiner i köket. Glöm det. Nu slår hyrorna rekord igen. En vanlig, normal, nyproducerad trerummare på Södra stationsområdet i Stockholm kostar nu 9 000 i månaden. 9? Jaha.